Vad fan jävla solljus, alltså jag vaknar ju nu. Men fan vad trött man kan bli, snälla någon. Men ah! Men alltså vad glor du på jävla gubbe? Ja men Aron Frodo, fan han ligger ju här och sover medan som andra utan leker din jävla skit. Men fan vi ska ju plocka svamp idag ju. Men svamp får jag ont i magen då. Men vad gör du? Pluttar du? Hej! Ja men Frodo, det var ju du som pruttade. Det var inte jag. Hallå, vad vill du egentligen? Men vi bestämde ju igår att vi skulle ut och plocka svamp allihopa. Ut och plocka svamp? Men fan, stressa inte Frodo sådär. Håll tryck! Nu plockar vi svamp. Ey, svampplockningen blir fett bra, yo! Det var 58 år sedan! Åh! Åh, kolla en korv gubbe! Åh men gud, vad kul att se dig! Det var länge sedan! Åh du, kolla min bok som jag skrivit! Jag är en Elvis Tini, jag har inte läst på flera år! Ja, den är jättebra! Men då är den insnöst från internet ju! Jag önskar att du är en Elvis Tini! Använder du Pirate Bay? Jag är även sjuk på dig, korvgubbe, så jag skriver en bok! Kan jag få en grillad korv med senap? En grillad korv? För fan det kan du få! Har du pengar? Wow, jag packar ju bara! Jag läste det visst en gång sen! Det måste borde det, den är jättebra! Var det verkligen läsa såna saker? Nej för fan, vad jättesnuskiga! Har du pratat med mamma? Åh, fy för dig! Men Gunnar sa att jag fick läsa! Ska jag inte gå och plocka svamp nu istället? Du får en ring som förlåtelse! Jag kan inte plocka svamp, du får lära mig! Vad fan pratar de två jävlarna om där nere? Hej, vi måste gå och plocka fram fort som fan, annars det blir problem, jo! Men du, vi kommer inte åka för flugsvamp? Vadå då? Är du rädd för flugsvamp eller? Hej, jag kommer från förorten Tensta. Där plockar man fan svamp hela dagarna. Men för fan, du vet inte vad flygsamt är! Ja, men för fan, jag vill inte bli dålig i magen idag igen! Men okej då, jag följer väl med av din jävla tingstabo! Men kom du ihåg förra gången på att du blev skitdålig i magen? Ej, vad fan nickar du eller? Jävla klän stockholmare eller vad fan du blir? Ja, fan, följ med nu för fan! Jävla mormorgubbe! Hey, han är en väg mormorgubbe! Åh,
Och det blev ett lyckligt slut på historien. Alla åkte iväg på den fina svampplocken.